filma Gustav istället. Och drack. Samtidigt. Det är det vi gör nu va? Man tar bort kameran med ät. Börja filma Nostrand. Sen gör jag en rolig grej. Tacka tacka bull. Tata tappara pappa pappa. Tacka tarru tuku tuku. Tacka tarra bada popopo. Ja, jag är irriterad på den jävla kameran. Det var bra förutom hacket. Tänk om ni kommer att oroa er. Det var meningen, det skulle vara så. Kom in i sig. Standard, jag är alltid full. Strandard. Det är strandard. Halleluja! Nu jobbar vi detaljer här. Då. Förstå när du ska ge det, Strand. Det är lite sackande tempo just i början på. Da-da-da-da-da-da. Och sen, det känns som att den gasar. Det, jag gillar det. Är det fint i nästa parti? Är det QP-vän? Jag råkar hoppa över den då. Vart är du min son? Man kanske ska göra en sån här baklängssymbol där också.